35. I så många år så har denna vackra byggnad erbjudit ekipering till hela familjen. Om du aldrig har varit där inne så kan jag berätta att det är fullt av exklusiva varumärken och du hittar praktiskt taget allt i klädesväg. Ikväll så firar vi ju faktiskt födelsedag, så därför så bjuder de på tårta samtidigt. Häng med! Du står och pillar på en liten tröja här. Ja, fast jag har lagt fram en blus eller en skjorta där framme som jag ska köpa. Så yeah. Jag är säker på att jag vill ha. Du, jag tycker inte det är illa pinkat att vi har en sån här bra butik nej. Lilla Hör. Det gör inte jag heller. Jag tycker den är jättefin. Yeah. Handlar gärna här. Du har lite av varje och till ett bra pris. Yeah. Bor här i Hör och brukar svänga in lite runt där. Och, yeah. Alltså, de har ju ett fantastiskt utbud. Ja, mycket. Jättefint. Och till hela familjen? Ja. Så ibland hittar man något och önskar man bara in och runda och in i köptorn. Så det är jättefint. Du har handlat idag? Jag har handlat, ja. Ja, vad hittade du? Jag hittade en, vad heter det, en ring. Ställ till ett litet barnbarn. Ja, så ja. Du handlar barnkläder på ja, Stilton? Ja, idag. 35 år, det är inte illa. Nej, det är, vi får gratulera dem. Egentligen ja. Skulle vi sjunga, men inte offentligt. Vi kan göra det om ni vill. Ska vi det? Ja, 1, 2, 3. Vi gratulerar, vi gratulerar, vi gratulerar våran Stilton idag. Med blommor och blad, vi firar en dag. Ja, vi gratulerar våran Stilton idag. Ett fyrfaldigt leve för Stilton, de leve, hipp hipp. Hurra, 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 hurra! Alltså fan, vad tajmade vi är tillsammans. Vad snyggt det var. Ja. Och nu ser vi fram emot att få smaka tårtan. 153 cm tårta. Vi ska se om vi klarar att äta upp den, men jag tänker hjälpa till i alla fall. Den är 1,53 meter lång tårtan och den ska ta slut ikväll. Då får vi jobba. Mm, du hjälper oss till, va, mamma? Bra. Och vi måste alla hjälpas åt att äta den. Ställer du upp? Ja. Har du hittat någonting du vill ha ikväll? Mm. Ja, vadå? En gosig tjockatröja. Nu när det är höst. Mm. Härligt. De fyller 35 år, det är inte illa. Nej. Hur gammal är du? 9. Då har du lite kvar. Mm. Idag letar jag jeans, ja precis. Och skor kommer hit för faktiskt. Ja, okej. Okay. Så vi får se om det blir skor. Här finns alltså även skor. Brukar du handla här? Ja, det brukar jag. Ja. Hur viktigt är det för dig att handla lokalt? Viktigt. Och speciellt, men de här har så roliga grejer också, så här hittar man alltid något. Mm. Vad brukar du handla här? Det är damkläder antar jag. Egentligen. Ja, men jag handlar där också till... Till gubben? Ja då, ja. Till fjort. Ja, bra. Ja, jo, men de har ju. Så de har även till små barnbarnen nu. Men... Ja. Så du hittar alltid någonting, låter det som. Faktiskt. Ja, jag har hittat en klänning idag. Jaha. Bara hängt till sidan så länge. Därför jag ska titta där inne också. Härligt, härligt. Läget. Jag hittar alltid örhängen för de har okay. Jättebra örhängen om man är nickelkänslig. Ja. Har du lagt märke till örhängen när jag har? De kommer härifrån. Men det här med att handla lokalt. Absolut. Det är viktigt. Oh ja. Små byar och så, de har ju ofta svårare än stora såna shoppingcenter och sånt. Mm. Ja, det är också personlig service. Det är inte helt vanligt längre. Inom klädbutiker så innan, så personlig service ligger varmt i hjärtat. Kitty, är det du som väljer alla kläderna som säljs här inne? Ja, men det kan man säga. Ja. Med hjälp av mina kollegor såklart. Ja. Ja. Ni har ju jättemånga snygga kläder. Ja, tack! Och bra varumärken. Verkligen, ja. Och nya märken har vi också fått in. Så ja. Att, Hur viktigt är det för dig att handla lokalt? Det är superviktigt. Ja. Det är skönt att ha allting nära. Du har hittat massor idag. Ja, lite lagom mycket. Yeah. Känner du dig nöjd? Ja, men det gör jag. Ja. Vilken jättenöjd. Är du mest nöjd med? Jag är jättenöjd med tröjan, helt klart. Den? Och sonen kommer att bli jättenöjd med den andra. Ah, du har handlat till sonen också. Ja. Härligt. Jag gillar den. Och hur viktigt är det för dig att handla lokalt? Jag tycker det är jätteviktigt. Mm. Såklart, varför? Alltså, det är smidigt att ha den nära, såklart. Mm. Ja. Men man måste gynna de lokala för att hålla ett levande centrum, tänker jag. Mm. Det här är ju jättemysigt. Ja. Ni borde fylla 35 år varje vecka, Kitty. Ja, helt klart. Mm. Ja, precis som det. Om du någonsin inte vet vad du ska köpa till en man eller en tonårskille så kan man gå in här. För här finns hur mycket som helst. Vi jag tittar har... på Happy Socksen. Jag menar, vem hade inte blivit glad för en Happy Socks? Förra julen var det faktiskt vår bäst säljande produkt. För en bra present. Ja. Som kanske lite mer än en vanlig strumpa. Ja. Men ändå inte en dyr julklapp. Nej. Så det, blir, det är perfekt. Det. Och man behöver alltid strumpa. Och man blir alltid glad av en Happy Socks. Yeah. Ja. Eller hur? Ja, det blir man. Så varför tycker du så mycket om att driva en butik i Hör? Alltså det är härifrån jag kommer, älskar Hör. Det är många som säger att det de föredrar med Stilton är framförallt servicen. Mm. De gillar utbudet och alla varumärken. Men servicen, mm.
Det är vår viktigaste produkt som vi har. Det är servicen i butiken. Det är jätteviktigt. För det har man inte i de vanliga kedjorna idag, utan servicen är jätteviktig och kunderna uppskattar det väldigt mycket. Mm. Och man känner ju kunderna. Ofta så har jag bättre koll på vad de har för storlek i byxorna än vad de själva har. Så. Jag vet, Bengt på Gästis, han är så nöjd med att när han har besökare som har tappat bort sitt bagage, ja, just det, så kan han skicka upp dem hit och de har allting. Mm. Oavsett om de bara ska på fest eller om de ska på bröllop och de har en kostym, så har ni allting. Stämmer. Ända ner till skorna och kalsongerna. Oftast är det i skjorta de har glömt eller badbyxor, för då vet de inte om att det finns bad. Nej, just det. Men då har ni det också? Ja. Ni har badbyxor också? Vi har badkläder också. Det har vi. Allting. Du, får jag gissa vad ditt favoritmärke är i denna butiken? Ja. Jag tror det är Tommy Hilfiger. Nej. Nähä? Det är det inte. Det är Stetson-kepsarna faktiskt. Jaha. Mm. Och så står vi precis bredvid dem. Är det inte den enda hatten man ärver? Man ger den vidare till sina barn. Är det inte så? Har jag hört. Det är det kanske. För att de håller så himla länge. Ja. De har bara kvalitet. Hur många har du? Tre eller fyra. Uff. De är inte billiga heller. Nej. Men det är klart, om de håller hela livet och barnen sen kan ärva dem, så är de kanske rätt billigare ändå. Ja. Vad är det du uppskattar med Stilton? Att de har en bra blandning, både barn och herr och dam. Jag tycker de har bra utbud. Mm. Ja, fina kläder, bra priser. Mm. Är det viktigt att handla lokalt, tycker du? Ja, men det tycker jag. Ja. Ja, det försöker jag. För att gynna butikerna som är här, såklart. Mm, så vi kan ha kvar dem. Precis. Strålande. Och sen är det alltid skönt att komma hit och känna och klämma och testa. Och... Eller hur? Ja. Och så lite personlig service på det. Precis. Och man kan lätt byta om det skulle vara så. Ja, det också. Och man får det direkt. Man behöver inte vänta några dagar. Nej. Precis. Och ikväll får du till med lite tårta. Ja, bonus. Bonus! Ja, det var en kavalkad av nöjda kunder. God service, brett utbud och fantastiska varumärken. Jag vill tacka dig för att du väljer att handla lokalt så att vi kan få njuta av denna fantastiska butik i 35 år till.